År 1397 ingår Sverige, Norge och Danmark i en dansk-dominerad union känd som Kalmarunionen. Den här unionen formades efter att drottning Margareta genom diplomati och krig blev drottning av Danmark, Norge och Sverige och hon ville binda de tre kungadömena närmare ihop. Den här unionen kom att vara till 1523 när Sverige bröt sig lös efter ett frihetskrig lett av en viss Gustav Eriksson, mer känd som Gustav Vasa. Gustav Eriksson föddes den 12 maj 1496 endera på Rydboholm eller Lindholmens gård till väpnaren Erik Johansson och dennes fru Cecilia Månsdotter, varav båda tillhör den svenska högadeln. Lite är känt om Gustavs uppväxt och många av historierna är myter skapade för att fylla ut den blivande kungens bakgrund. Något vi dock är ganska säkra på är att han inte hade en hög utbildning eftersom att han senare i livet kom att beklaga sig över att han inte hade blivit skolad bättre. Och hans son Erik upprepade gånger klagade på sin fars latinkunskaper. Vi vet också att Gustav som tonåring spenderade några år vid Sten Sture den yngres hov, riksföreståndaren för Sverige. Hans mentor blev Hemmingad, Sten Sture den äldres sändebud till Rom, som lärde honom mycket om maktspel och politiskt ränksmideri. I sin ungdom anslöt sig Gustav till Sturepartiet som motsatte sig Kalmarunionen. Detta ledde till att han var med och stred när situationen började hetta upp. År 1518 ledde den danske kungen Kristian II en invasionsstyrka som landsteg utanför Stockholm, men besegrades i slaget vid Brännkyrka. Gustav Eriksson råkade dock bli tillfångatagen och fängslad i Danmark. Där satt han i drygt ett år innan han lyckades fly till den tyska Hansastaden Lübeck. Under sin tid i Lübeck hörde han om att danskarna förberedde sig för att slutgiltigt krossa svensk separatism. Detta kom i januari 1520 och slutade i slaget på Åsundens is. Tidigt i striden krossades Sten Sture den yngres knä av en kanonkula och han dog den 3 februari på Mälaren. Det här lämnar Sverige utan någon egentlig ledare och de kapitulerar på hösten efter en kort belägring av Stockholm. Efter detta kröntes Kristian II till kung av Sverige, men eftersom att han ännu var rädd för svensk separatism lät han avrätta 82 svenska adelsmän. Bland dessa var Gustav Erikssons far. Detta skedde från den 7 till den 9 november, en händelse känd som Stockholms blodbad. Officiellt avrättades det för kätteri eftersom att det hade understött avsättningen av Erik Trolle, en kyrkoman som var för Kalmarunionen. Gustav hade kommit tillbaka till Sverige i maj och efter Stockholms blodbad bestämde han sig igen för att försöka bryta lös Sverige från Danmark. Han började med att försöka uppvigla folket i Mora, men de trodde inte på honom när han berättade om Stockholms blodbad. Danskarna som var på jakt efter Gustav började hinna ikapp honom så han bestämde sig för att fly mot Norge. Efter att han hade gett sig av kom nyheterna om Stockholms blodbad fram till Mora och de ångrade sig för att de inte hade ställt sig bakom Gustav. Därför sände de ut sina 2 snabbaste skidare för att söka upp han och de kom ikapp han i Sälen. Det är den här skidresan som Vasaloppet baserar sig på. År 1521 började svenska frihetskriget med Gustav Eriksson i spetsen. Upproret började i Dalarna och snart anslöt sig Småland och Västsverige. I april 1521 kom den första sammandrabbningen mellan dansk lojala styrkor och Gustavs uppror. De möttes i slaget vid Brunnbäcksfärja, vilket blev en stor svensk seger. Storleken på styrkorna är okänt, men vi vet att danskarna tog stora förluster. År 1522 allierade sig Lübeck med det svenska upproret, både på grund av Gustavs kontakter i Hansastaden och för att de ville försvaga danskarnas makt i Östersjön för att få mer kontroll över handeln. Det var dock inte billigt för Gustav Eriksson som samlade på sig stora skulder till Lübeck. 1523 började även danskarna bli kritiska mot Kristian II. Det här ledde till ett uppror där han avsattes och istället kom Fredrik den första till makten. Han fick inte stöd han hade hoppats på från Hansan och 6 juni 1524 blev det officiellt fred och Sverige var självständigt. Även fast Gustav Eriksson hade blivit krönt kung av Sverige året där innan när de hade tagit över Stockholm. Sverige hade en knagglig ekonomi åren därefter. De hade stora skulder till Lübeck, få resurser och kyrkan ägde cirka en tredjedel av all mark. Han tog dessutom en 10:e skatt på det. Därför vände sig Vasa till Luther. Någon gång på 1530-talet bröt Sverige med Rom och blev officiellt lutheranskt, även fast protestantismen inte hade fotfäste utanför Stockholm. Det här lät Gustav beslagta kyrkans egendom och använda den här till att betala sina skulder. Men det här ledde också till att vissa områden som fattighjälp och utbildning tog några steg tillbaka eftersom det främst var klostren som hade hand om detta, men numera inte hade några resurser för att utföra sådant arbete. För övrigt så skapade han en av världens första stående arméer. Alla gårdar ska ha 10 män mellan 15 och 40 år gamla passande för militärtjänst. En av de här skulle bli valet till tjänst ifall ett krig skulle bryta ut. Gustav var en hårdhänt men effektiv kung. Han beskrivs ofta som misstänksam och ilsken. Under sin nästan 40-åriga regeringstid från 1523 till sin död 1560 så lyckades han centralisera makten, gjorde kronan ärftlig år 1544, skapade en effektiv byråkrati och inledde ett nytt kapitel i Sveriges historia.
något som skulle leda dem till att bli en av Europas stormakter.